Det är dags för ännu ett avsnitt av Svenska Tennispodden, och vi ska säga att det här programmet spelade vi in för ungefär 2 månader sedan, alltså innan coronans intåg. Då träffade vi en man som haft stor betydelse för bland annat honom och den där killen. Eller hur, Maria? Ja, idag ska vi träffa Percy Rosberg, en av Sveriges mest rutinerade och meriterade tränare. Och det ser jag verkligen fram emot. Ja, då har vi slagit oss ner här inne. Välkommen, Percy. Tackar så mycket. Tackar. Hur mår du? Jag mår bra. Vi sitter inne i Björn Borg-rummet här. Känns väldigt speciellt. Vad betyder det för dig? Jag blev glad när Salk hade en sån idé att med ombyggnaden och de här fina, kan man säga, ja, ombyggnaden som det blev, att de hade idén med att skaffa ett speciellt rum som skulle kallas för Björn Borgs rum. Och det tyckte jag var jättetrevligt. Han fick ju då signa dörren som vi såg när vi går in, och sen så lyckades jag ha en tavla som jag tyckte skulle passa i det här rummet som jag frågade. Men de har bara fått lånat den. Ja. Och det är ju ingen slump att vi har slagit oss ner precis här, för ni ser ju tavlan här bakom, och du får ju gärna berätta. Det står till Percy som tack för all hjälp, Björn Borg. När fick du denna tavlan? Ja, jag tror det var när man ser årtalet där. Så var det strax något år efter årtalet där. Så 75-76 ungefär var det som jag fick det av honom nere i Båstad. Och den är tagen i Båstad? Ja, tagen på centerkorten i Båstad. Mm. Om vi pratar om Salkhallen, vilket vi kommer att göra en del eftersom vi är här. Det känns lite som ditt andra hem. Du sa det i telefonen när vi pratades vid. Jo, det stämmer. Alltså då. Jag började här när jag var 13 år. Ganska hög ålder för att komma in i Salk som junior. På den tiden så var det inte något märkvärdigt som 13-åring, men det skulle inte gå i dagens läge. Och så kom jag in här bland juniorspelarna och klarade testen och kom in som medlem i Salk. Så, sen dess har jag varit Salk-trogen och gått hela vägen från juniortiden, seniortiden och så chefstränare, och haft tennisshoppen här som också fanns och som finns fortfarande. Och tennisshoppen i Båstad? Och tennisshoppen i Båstad. Den hade jag ju i 32 år. Just det, samtidigt som du var tränare här uppe. Ja, ja. Hur går sånt till? Hur klarade du det? Ja, sommartid hade jag bara shoppen i Båstad, och det var 2 månader. Okay. Och då var det i regel stängt här i Salk. Så att det gick bra. I 67 långa år har han varit trogen Salk, ja, eller hur? Ja. Och vi ska få din input, Maria. Välkommen du också, det sa jag inte. Mm, tack så mycket, Tobbe. Och Percy känner du ju väl. Ja. Vem är han? För mig, han är väl, för tennis-Sverige så är han väl en av de största tennistränarna vi har. Och detsamma gäller för mig. Jag hade ju förmånen att få lite hjälp själv också av Percy när jag spelade som junior och behövde lite teknisk hjälp. Och sen så har jag ju bara sån otrolig respekt för Percys öga och karriär som tränare. Och så tycker jag att han är väldigt en fin man. Och vi har ju haft förmånen nu att sitta vid samma bord väldigt många år på Idrottsgalan till exempel. Stämmer. Och det har gjort de kvällarna extra trevliga. Så jag tycker bara det är superhärligt att få sitta här med Percy igen. Mm. Vi ska komma in på din historia såklart, hur det började och din karriär. Men jag tänkte först fråga vad du tycker är viktigast att tänka på för dagens ledare och tränare när man jobbar med unga spelare. Du har kanske mest erfarenhet av alla i landet. Jag tycker att de bör precis som göra så bra de har kapacitet till för att träna mycket teknik i tidig ålder.
Och då är det, gäller det inte bara forehand och backhand som man ser i dagens spel på träningarna, så är det enormt fina grundslag som de har, alla juniorerna, seniorerna som jag ser inte bara här i Salk. Men sen så måste det vara lite grann mera som de unga spelarna får hjälp med, och det gäller volleyspelet. Att de i tidig ålder får bli bekanta med att det finns ett slag framme vid nät som kallas volley. Det hade jag lite svårt med Björn när jag skulle instruera honom och tala om att hur du ska vi gå vidare i din tenniskarriär, hur du och utveckling, så ska vi prova på volley. Och det blev lite grann rappakaja. Men det utvecklades ju. Ja, absolut. Men i dagens läge så behöver tränarna gå in ganska tidigt med förhoppningsvis ett kunskap att träna det tekniska med volleyn. Det får inte komma i sidan om, inte, för det är ett viktigt spel internationellt sett om de ska bli några större spelare. Ja, det där tycker jag är jätteintressant, att man försöker ge spelarna så många redskap som möjligt väldigt tidigt. Ja. För då blir det också roligare att spela tennis när de känner att de behärskar alla delar av spelet. Absolut. Det jag är nyfiken på också, Persu, är att det är alltid svårt att prata om sig själv så, men nu vill jag att du gör det i den här podden. Vad var det som gjorde att du var så skicklig som tränare? Vad tror du var, varför vände sig våra absolut bästa spelare till dig under din tränarkarriär? Ja, jag hade ju förmånen då, kan man säga, när jag samtidigt som jag var ute och spelade tävlingar runt om i Europa, var det på den tiden bara Europa, så när jag var hemma mellan tävlingarna så frågade Tennisförbundet mig om inte jag kunde vara tolk till Bill Löffler som Tennisförbundet hade anställt. Och då åkte jag med honom runt om i Sverige på olika tennisklubbar, och jag tyckte själv att han hade en härlig fin grundteknik i hela slagrepertoaren. Och där fick jag lära mig mycket då från grunden till hur man rättar till vissa fel eller göra en spelare lite mer komplett. Så att där fick jag mycket gratis att lära mig att se på de och de detaljerna som jag blev tipsad om. Mm. Och sen så då så, i och med att man har spelat mycket själv och haft de och de bristerna eller de och de fördelarna i vissa slag, så har man lärt känna att även mina elever, så kan jag precis som se lite grann mig själv i dem. Men att inte, som jag har haft som motto, inte stöpa varenda junior i samma ljusstake och tror. Det skulle ju vara fel om jag då hade gjort samma sak med Stefan Edberg när han kom till mig. Att nu ska vi spela lite grann med tvåhandsbackhand som han hade då med på backhandsidan och så vidare och så vidare. Men Stefan blev ju en helt annan typ av spelare som jag tog hand om och som jag fick då laborera med, och det gick ju bra till slut. Så där var det ju två stycken skilda tennistekniker, och så att det gäller till att inte stöpa med att ta med sig någonting från någon tidigare adept man har haft framgång med. Utan se vad finns det för kapacitet i den här. Ja, hur är han passar. Ja, visst. Ja. Hur är han byggd? Hur rör han sig? Och så vidare. Och det är mycket man får ta hänsyn till. Men det var ju så. Det var ju långt ifrån bara Maria och Stefan Edberg. Och, vilka var det fler som sökte kontakt med dig för att få specialträning? Ja, jag hade Thomas Högstedt och sen så Peter Lundgren, Pim Johansson. Och vad hade vi för mera för? Magnus Norman som jag hade. Och det var flera av de här fina spelarna som, och typerna
som man då tyckte att jo, de där kan jag lägga ner antal timmar och hjälpa, för att typen och spelaren passade mig, som jag såg att den där kan vi kanske få fram någonting. Och det lyckades ju ganska bra med många utav dem där. Så otroligt blygsam. Ja, verkligen. Men jag tänker på det du säger, på min fråga, vad som gjorde dig så framgångsrik, så tror jag att det är exakt det. Att du liksom kunde se, du kunde snabbt komma åt kärnan till vad som skulle justeras. Och det jag tycker är så häftigt också, det är att du har ju varit med så länge och fortsatt att hålla dig uppdaterad kring tekniken som ju har förändrats väldigt mycket inom tennisen nu. Jo, det stämmer. Det stämmer. Alltså, jag tittar mycket på tennisen då med dina sändningar från Eurosport och så vidare. Och hör kommentarer och allting och ser. Tennisen som sagt, va, den utvecklas ju. Det, och jag är glad i dagens läge då. Är jag glad i att det är så många på världens 10 bästa lista som spelar med enhandsbackhand. Mm. Jag var rädd för att för något år sedan här, jag tror det var förra året, så kom det en norsk, ringde en norsk journalist över till mig här, frågade om hon kunde få komma över, för hon ville prata angående teknik då, som hon visste att jag värnade för. Då hade de haft ett stort seminarium i Oslo med en amerikansk tennistränare som hade varit där. Och han hade sagt, som hon berättade för mig, att inom något år så kommer det inte finnas någon enhandsbackhand, utan det är bara tvåhandsbackhand som gäller. Hade han sagt på det seminariet. Och då sa jag, jag hoppas att han har fel, för att då kommer inte jag titta på någon tennis mera. Så att, och det ser man ju i dagens läge, så är jag glad för. Jag vet inte, även om Maria, att det är, att det inte bara är baseballspelare som kommer in och håller på och slår, utan att det är varianter som en enhandsspelare kan göra mer än en tvåhandsspelare, tycker jag i alla fall. Alltså. Vilka spelare tycker du om att titta på av dagens toppspelare? Ja, nu är självfallet Federer som är en handspelare. Jag tycker om att se de andra också, Djokovic och så vidare, Nadal. Så det är inte frågan om att jag bara värnar för en enhandsspelare. Men jag är glad som sagt att det kommer nya spelare. De här unga spelarna, man har Wawrinka också. Och den här är från Kanada. Shapovalov. Ja, det är den där unga killen. Han som vann Stockholm Open. Enhandsspelare och spelar en jädra fin tennis. Mm. Så att nu börjar jag titta lite mera när jag tycker att åh, vad härligt. Att, oavsett, den kommer från del i det landet. Men jag tycker det är en jädra fin variation. Alltså. Och nu börjar vi ju få konkurrens i Sverige. Det går ju lite sådär, men just nu har vi ju det, får man väl säga. Eller hur ser du på topptennisen? Ja, men det är absolut. Alltså, nu har vi ju Rebecka som är en absolut världsspelare. Och även Mikael är nu topp 100. Elias knackar på fortfarande. Miriam kommer bakom, tränar ju mycket här. Och Jonas Björkman hjälper ju henne nu. De jobbar mycket på volley, vet jag. Ja. Där får jag ta del av filmer och grejer. Ja, och när jag hörde då att hon skulle börja på med Björkman. Ja, just det. Jag tänkte, vad bra. För att hon behöver få mer och mer riktig volleyträning. Ja. Och då så sa jag till henne, eftersom jag känner mamman som jag spelade med. Och så att jättebra, mycket bra, för att han kan ju spela volley den där. Och nu när vi har fått in en sån här som Simon Aspelin i klubben, som också då är dubbelspelare och kan spela volley och förmodligen kan undervisa. Så att det är ju fint framsteg. Det kan ju prägla kanske. Absolut, absolut. Att man får in en dubbelspecialist i korridoren. Ja, absolut, absolut. Ja, jag pratade också med Simon nu precis, som ju precis har börjat här i Salk. Ja. Hur han ska verkligen blanda sitt jobb med också spendera tid på banan. Han kommer göra det. Ja, det tror jag är en jätteviktig del. Mycket fint. Det är bara att gratulera Salk. Alltså att de har fått en sån tränarkapacitet, var nu inte bara tränare på banan, men en sån sportchef eller sport, vad han nu ska syssla med, men det är mycket fint.
Bra där, Simon Aspelin alltså, som ju var på Stockholm Open som turneringschef under de senaste åren. Jag tänkte att apropå konkurrens, vi ska tillbaka 50 år, 60 år i tiden. Och när du spelade, du var ju med i det svenska Davis Cup-laget under glansdagarna. Ja. Det var Sven Davidsson, det var Janne Lundqvist och det var Uffe Schmidt. Och sen lyckades jag slå mig in som fjärde man där. Ja, så. Men du fick inte spela mycket i sällskapen. Och det där var ju då, ja, det var ju Torsten Johansson och Staffan Stockenberg som var, också ville slåss om den där fjärde platsen. Men jag lyckades få ganska ofta komma med, men att komma som fjärde man med de där tre musketörerna, det var ju dömt att misslyckas. Då fick man vara en bollmotare till dem. Och direktörsservare. Ja. Vi stannar kvar lite vid alltså stark lampa här, känner du det? Ja, det är det faktiskt. Vi stannar kvar lite vid Percys spelarkarriär. Snart ska vi komma in på ledarkarriären. Men om det är tufft för dagens juniorer, seniorer att ta sig ut, spela internationella tävlingar, ekonomin kanske inte finns där som man vill. Hur var det på din tid? Det kostade att åka ut. Ja, på min tid var det inte frågan om de tävlingarna som jag åkte till i Europa. Då var det antingen tåg eller buss eller någonting sånt där. Alltså då, så det fanns inte den ekonomin som man själv fick utav Salk till exempel. Utan man fick ta sig iväg ner till de här tyska, italienska och franska tävlingarna som fanns, ja, fortfarande, men som fanns då. Så att där var det inte tal om några fina hämtningar på någon flygplats eller någonting. Utan... Men jag läste ju Johan Porsborns fina intervju med dig och där stod någonting om att du gärna spelade mixed dubbel av en viss anledning. Ja, på den tiden, jag tror Maria kände till eller kommer ihåg den också, när man var ute där och spelade så hade man hotellrummet gratis så länge man var kvar i tävlingen. Och då så satsade jag kanske lite mer på dubbel och mixt bara för att när man hade fått stryk i singel så jobbar man sig vidare för att få den veckan så billig som möjligt. Så då fick du det betalt? Så fick man i alla fall hotellrummet betalt. Alltså. Så jag blev mera dubbel- och mixspelare. Och så lät det också en rolig grej här om vi tänker på dagens priser, prispengar och sådär. Det var ju inte tal om några större prispengar i de här ITF-tävlingarna. Nej. Och de tävlingarna som man var nere och spelade på, det var ju strax efter kriget. Ja, vann man någon tävling, ja, det var ett gökur i Tyskland till exempel. Eller fyra nya bollar. En brödrost. Ja, man kom hem till Sverige och hade man en jävla massa gökur. Nu skruvar vi fram klockan till 1957, det är ju nästan modern tid. Och du fick ett erbjudande om att bli tennistränare. Ja, jag höll ju på som Björn från 18 års åldern upp till 25 års åldern. Och höll på och åkte omkring bara och höll på och jag spelade, men det gick ju aldrig ihop någonting i frågan om ekonomi eller någonting. Så du var 25 när du 25 när jag slutade och spelade och då frågade Salk mig här om jag, de hade en tysk tränare som hette Rott som jobbade och han skulle sluta. Och då frågade Kurt Östberg som var chef om inte jag ville ta steget över och bli chefstränare i Salk. Och då tyckte jag, då hade jag hållit på och runt så pass länge, 7 år och inte tjänat några pengar eller någonting. Och då tänkte jag, nu måste jag göra slag i saken och leva på och tjäna pengar på min tennis. Jag får bara fråga, vilken status hade Salk i svensk tennis på den tiden? Och den var stor på den tiden. Det var ju de här Berlin, Torsten Johansson och de här som var i ropet då. Inte Kalle Skröder, för det var långt före min tid, men bara Berlin, Torsten Johansson, det var Torsten Örnberg och det var Kurt Östberg, det var på den tiden, men de var ju inte stort, inte, men det fanns ju i alla fall på gång. Mm.
Du berättade ju tidigare att du fick chansen att åka med din stora förebild och lära dig allt. Eller suga in så mycket som möjligt av honom genom förbundet. Det var ju deras projekt. Och de hade ju fler projekt att ni skulle ut och besöka klubbarna. Och de skulle samla ihop ett gäng spelare. Och så skulle du göra någon bedömning. Du får rätta mig lite där och fylla i. För du hamnar ju i Södertälje bland alla klubbar. Ja. Och det var ju där det startade lite grann. Ja, jag kom ju då till Södertälje utav alla städer som jag skulle besöka då. Och då var det då 10 stycken juniorer som de fick plocka fram. Och det var inte bara i Södertälje utan klubbarna 10 stycken. Och där var det då Leif Johansson och sen så andra juniorer som var de som var aktuella. Men sen så var det en som blev sjuk och sen så då så frågade de om de kunde få knuffa in en liten yngre kille som bara var 10-11 år. Och ja, mig spelar ingen roll, sa jag. Och sen så när jag då fick bevittna honom på banan, den där Björn Borg, så tänkte jag, jag var ju själv ganska duktig då som 25-åring. Och när jag hade honom de där 10 minuterna, 15 minuterna som var och en skulle komma in till mig på banan. Det var de jobbigaste minuterna som jag hade varit med om utav de 10 spelarna som var äldre än vad Björn var. Och där såg jag att vilken jävla kille. Jag försökte sätta honom på plats då med att svetta svårighetsgrader på bollarna så och så. Men hans fotarbete och hans snabbhet på banan blev jag mycket imponerad utav. Han fanns på plats även om han sprang runt och slog sin föran lite för ofta. Men tänkte jag, den där killen, han måste ju fatta att det finns en höjd och det finns en bredd och längd på tennisbanan. Och allting gick över. Han slog inte bort eller skänkte bort någonting. Så den inställningen som han hade tyckte jag då, det måste ju bara finslipas då kanske i teknik undan för undan. För då har han ju rätt mentalt inställning till att jag vinner om jag slår den en gång mer än motståndaren. Och på vilket sätt det tyckte han, det skit jag i. Och ni fortsatte utveckla detta här i Salkhallen? Ja, jag tog honom och frågade föräldrarna om han ville komma till Salk. Och Salk sa att, jo, har du hittat någon kille som du tycker skulle passa in hos oss så ta honom hit där. Och sen var de så pass hyggliga att jag fick stå med honom ensam på klubbens bekostnad och inte bara de här 3-4 på banan och har gruppträning, utan han fick individuell träning utav mig. Och det var inte mycket som man behövde rätta till där, men det var små detaljer i form utav på backhandsidan som gjorde att han fick inte lov att börja hålla på och springa runt hela tiden, för du möter, du är bara 17-18 år eller 16-15. Du kommer att möta världens toppspelare som kan placera bollen 10 cm på din backhandsida linjen. Och så ska du hålla på att springa runt, för sen sätter de den på andra sidan. Så att vi måste börja justera ditt fotarbete på backhandsidan mot bollen som kommer på enklast tänkbara sätt. Så det var fotarbetet som jag jobbade med Björn för att få honom på lättast möjliga sätt komma ut på backhandsidan. Men det fanns de på den tiden som inte tyckte så vidare mycket om enhandsbacken och tyckte att Oh ja. Så spelar man inte tennis. Nej, och det var bland annat i Båstad när alla de här journalisterna som jag kände, Erik Eklöf och alla de här Skånejournalisterna som var där nere. De kom och sa till mig, Persson, den där jävla tennisen han spelade, förlåt. Men den tennisen han spelade, den ser ju inte rolig ut. Så den där måste du ändra på och så vidare, sa de till mig. Och jag nämnde det till Björn och så vidare, jaha. Ja, inte för min del, sa han, utan han ville fortsätta med den tekniken. Alltså. Vem av alla de här spelarna som du har jobbat med har varit mest utmanande att spela och träna?
Ja, utmanande. Vad menar du? Tänkte du närmast på då? Ja, det kan vara antingen tekniskt eller att... Ja, nej, faktiskt. Jag har haft en fin kommunikation med alla de här spelarna och så vidare. När man har förklarat för dem att de och de grejerna bör du kanske ändra på lite grann eller göra någonting, så har jag haft fin förståelse för att de har uppskattat på tipsen som de har fått och så vidare. Så jag har aldrig haft någon kontrovers. Var Pim då när jag skulle tala om för honom i servhänseende. Det är den enda som det mötte motstånd, och mig gjorde det ingenting, för han ville stå nämligen med den kapaciteten jag visste att han hade i teknik och tillslag och allting, så ville han stå med fötterna kanske en decimeter ifrån varandra. Och då gick jag fram till honom och så knuffade jag på honom och så vidare. Ja, vad fan? Ja, du ser vilken dålig balans du har alltså då. Så att du måste ju sära på fötterna så att du står stadigare ifall du får ett litet fel uppkast. Så ska du kunna rätta till det med att du står stadigt med kroppen och inte står som en jävla fjällbjörk när du kastar upp. Det gillade inte? Nej, han gillade inte riktigt det. Nej, jag känner för det här att stå på det viset. Ja, okej, okay, det är du som får känna för det. Men sen så bara ett halvår senare när han stod och spelade här i Salk mot Neminen, finska killen. Ja, just det. Ja, då tittade jag ner på banan och tänkte jag, nej men herrejesus. Han står ju med nästan en meters avstånd mellan fötterna. Då tycks han ha fattat att... Men just under den tonårstiden, jag tror han var 14, 15, 16 år, så var han i trotsåldern. Och det förstod jag, så det är lite bra att lugna ner sig. Låta honom få göra det tills han märker det själv. Men nu var även du lämnade Salkhallen ibland och åkte på internationella tävlingar, framförallt med Björn. Och åkte bara med Björn till Paris första året när han vann Paris. Då fick Stockholm Open gav Björn en present. Att när han fyllde 18 år så skulle de ge honom en present där jag åkte med honom. Och det visste han inte om, utan vi möttes på Arlanda och sen sa adjö, adjö, och jag gick in bakvägen på flyget och kom in och sen satte mig bredvid honom. Ja, men du får inte vara, de ska ju starta snart. Du får ju. Ja, det blev. Hur var det där och resa med Björn till Paris? Det var hur enkelt som helst. Men däremot så tyckte jag att det var lite vågat utav honom, för jag tränade ju med honom i Stockholm här. Och sen skulle han ner till Paris och vi låg och tränade utanför Stockholm här på barn. Dagen före så sa han, du ska inte åka ner till Paris. Nej, jag kan lika gärna ligga och träna med dig här. Så då skulle han åka dagen efter på morgonen och han skulle spela i Paris på eftermiddagen klockan 3, kommer jag ihåg. Och vi skulle flyga vid 9-tiden. Så jag sa till Björn, är inte det lite sent? Nej, det spelar ingen roll. Jag spelar med dig och sen så, då, så är det grus om grus där nere. Och komma in på centerkorten när jag satte mig där, så var det en fransman han mötte. En kvalspelare tror jag det var, men en mycket bra fransman som han mötte på centerkorten. Och han var illa ute. Mycket illa ute. Så jag tänkte, jaha, det är lika bra för mig att gå till Transportation och beställa flygbiljett hem igen. För det var så bortslaget utav den fransmannen som hade Björn, greppet på Björn. Och den viktiga poängen som jag kommer ihåg, Björn var nere i hörnet, utgången på centerkorten. Och fransmannen framme vid nät och bara skulle sätta in den till nästan matchboll. Det kanske var två bollar ifrån, men han hade greppet. Och sen så missade han den. Han skulle vilja göra någon liten flott visning då med. Och så missade han den. Och så vände hela matchen. Så att sen blev det ju både nästa och nästa och nästa omgång. Så att, sen åkte jag därifrån när det var kvartsfinal. För då skulle jag ner till Båstad och börja min jour där nere. Och då kom Lennart Berglin ner och tog hand om Björn.
Så att jag åkte bara med Björn en vända där, och det var Paris det. Hur mycket kontakt har du med honom och med din andra gamla adept? Inte varje dag med Björn. Så sent nu när du nämner, han ringde mig förrgår. Ringde han, då hade han varit i Puerto Rico. Jag hade sökt honom då och började vilja höra hur Leo hade det med sin tumme som han hade opererat. Ja, så ringde han då i förrgår då och sa, kanske nu är det tid för lunch igen. Ja, han är mycket, mycket precis som tacksam i frågan om, som han kanske förstår vad jag la ner mycket tid och ville hjälpa honom. Och då när vi kommer till det där med, som var ganska roligt. Ja, Björn, idag ska vi tänka att vi skulle spela volley. Ska vi träna volley? Det var ju tur att det var barracudatält här utanför den här hallen. Ja, så jag tänkte att då går vi in där och ställer oss och spelar volley. Ja. Och när man då ställde honom framme vid nät och talade om att nu måste du ha racketen i position. För bollen kommer att komma högre än nätets höjd. Så du får inte stå nere vid vänstra höften med din spade som du står och väntar i grundslag. Ja, så fram med den framför mellan axlarna. Ja, det blev ungefär 5-10 skott på honom. Alltså. Och jag fick varje gång innan jag sköt iväg bollen. Så till slut sa jag ingenting. Jag stod och väntade bara och så tänkte jag att han skulle förstå vad jag menade med varför jag inte slog iväg. Ja, till slut så satte han upp den i position och så vidare. Ja, och sen så när han inte gjorde det, då drog jag iväg en boll riktigt hårt. Jag träffade honom i bröstkorgen. Då frågade han, ja, han så svor han. Håller du på med så annars? Det hade inte gått idag. Testa inte det hemma. Nej, så han sa, Persu, vi skiter i det här. Vi går in och badar bastu. Och det gjorde vi. Så det var lektioner med Björn i volley. Han ville inte. Han tyckte att det räcker med att jag dödar min motståndare från baslinjen. Finns andra sätt att... Ja, och att han fick vara med och spela dubbel i Davis Cup och sånt där. Det var ju för att han var ju sån stadig servare och returnerare. De hade stor respekt för Björn i hans returer. Och sen hade han Ove Bengtsson som låg och dräglade vid nät där framme. Hur är du på banan idag, Persu? Om jag står på banan? Mm. Nej, jag tittar mestadels och går ner på banorna. Mm. Här när tränarna, jag ser att den och den tränar. Och det behöver jag inte gå ner för. De vill, de har sagt till, kom ner när du vill. Nej, vi ser att du är och hänger på räcket där uppe, så du är välkommen ner och kom med några kommentarer. Och likaså Stockholms tennisförbund som har övre våningen här med Henriksson och de andra. Det är samma sak där. Persu, när du är nere i hallen, kom upp och gå omkring och så vidare. Det är samma sak där, så att jag är med och tittar och pratar med tränarna då. De ställer frågor och jag ställer frågor till dem vad de är. Ja, kanske vissa tipsgrejer som de har sagt till att de vill gärna få när de ändå står och håller på med sina elever och så vidare. Bra. Klokt att de tar din hjälp. Låter ju helt fantastiskt. Mm. Att den gamla skolan, och då menar jag positiv bemärkelse, ja. Att den funkar fortfarande. Ja. Eller? Men det är inte så att jag vill att det ska vara en istenfattning. Det ska vara handskaksfattning i fåran. Så att jag menar, om de håller en västenfattning eller de vill härma Nadal eller någonting, det spelar mig ingen roll. Så pedant är jag inte, för jag ser att tennisens teknik och allting, det går ju framåt. Mm. Så att det är bara till att inse. Vad tror du om chanserna? Frågan får Maria jätteofta och andra som jobbar med svensk tennis. När får vi en världsstjärna i tennis? En svensk igen? Vad svarar du de som frågar dig? Det är svårt att säga. Jag tror inte det blir någon typ Björn eller Stefan i spelhänseende. Två olika typer som har då slagit igenom och blivit världsetter. Det tror jag inte att vi kommer att få.
Det är ungefär som att önska Stenmark någon slalomåkare. Det är skallen som det betyder mycket på. Så även om de får hjälp med det, teknik och hela allt det där, så är det brister som det inte går att kunna reparera. En del rör sig för dåligt på banan och en del får man väl kanske skicka skallen, skruva loss den till Ryssland. Och... Men det är många parametrar som ska till. För ja, visst, visst, absolut, absolut. Så stadig som Björn var i skallen. Och, så det, nej, det finns inte. Och det får jag hoppas att de generna har gått över till Leo. Får jag hoppas alltså då, för en sån fin teknik killen har och sån stort spel han har i sin kropp killen, så gäller det bara att bygga upp sin låga nivå så bra som möjligt, så att den högre nivån behöver han inte ha så mycket bekymmer för, men sin låga nivå måste han förbättra så att inte han gör en sån där punktinsats i någon tävling eller så och tycker oj oj oj, tycker folk, och sen så nästa match så mot en mycket sämre rankad, sämre spelare, och så går han på nit mot den på grund av vissa omständigheter. Men han måste bli stadigare, 3-4 matcher i rad. Då kan man börja på att se att där finns det någonting som är starkt i skallen på killen. Mm. Och inte bara vinna en match, utan... Och det där tipset får väl många fler än bara Leo ta till sig. För det är... Det är väl ett generellt tips. Där har vi även Ymer-killarna också. Ymer-killarna som har stort spel i sig, i alla fall i baslinjespelet. Servar bra och så vidare. Och även när jag har sagt till dem på banan där, alltså då försök även prova någon gång att från lägre status toucha med handleden med och slå en stopp, eller en, behöver inte vara en stoppboll, men en kort boll, för att motståndaren som du möter är en boll säkrare än dig på baslinjen. Försök att få fram den spelaren till nät, för den kanske hatar att spela boll. Du får klämma in en, du har ju suttit, jag har aldrig hört dig så tyst. Nej, men Per har så mycket att berätta och så, ja, men så mycket kring så många spelare och så mycket tänk. Om jag bara ska liksom snabbt sammanfatta något i mitt huvud, det du säger, så är det ju liksom, ge dem en större repertoar tidigt. Och det håller jag med. Nej, större, som Maria också sitter och ser så mycket tennis, vilka världsstjärnor som kommer fram och som det måste vara roligt att se. Nya unga spelare som har ett sånt fint repertoar. Det måste vara trevligt att kommentera. Det måste vara ett fantastiskt jobb. Ja, jag tycker jättebra med det. Och har man lyssnat riktigt noga på Percy här, så är ju också ett tips till alla er att titta på så mycket tennis ni kan. Titta på, lyssna på Maria, och det finns andra kanaler som sänder också än Eurosport såklart. Men titta, konsumera mycket tennis. Man läser mycket på det. Ja, absolut. Ska det bli budskapet här? Ja, det blir bra. Och tack så hemskt mycket för att du delar med dig av Tack ska du ha. Tack för dig själv. Trevligt att sitta tillsammans med dig hemma. Tack så mycket för att ni tittade och lyssnade, ni som lyssnar på podden. Vi är strax tillbaka igen med nya spännande gäster. Stopp.